Hej där alla människor, det var ett tag sedan, nu är det ett nytt år, det är 2020. Vem trodde 1980 att man skulle få uppleva 2020? Inte då jag i alla fall, det kändes som så väldigt, väldigt långt borta. Ja, det har hänt mycket, faktiskt bara på en månad så har det hänt oerhört mycket, lite mer än en månad kanske. Jag bestämde mig väldigt snabbt för att ha en shop i shopping. Och det var ju en väldigt bra grej för mig. Jag får visa upp alla mina alster, mina smycken, mina tavlor, kuddar och allt vad jag nu sysslar med. Jätteroligt att träffa alla och tusen tack att ni kom och handlade. Och tittade och frågade. Det var väldigt kul för mig att få träffa alla. Och det var så oväntade människor som kom in. Och jag blev väldigt glad när nysvenskar kommer in och tittar på mina tavlor. Men som också läser min krönika. Det var otippat. Och det var en jättevacker kvinna från, jag vet inte varför, jag hann aldrig fråga, men hon sa, jag läser din krönika på bruten svenska. Och det kanske är så att man lär sig svenska genom mig, inte vet jag. Ja, jag kan ju alltid, ja, någonting lär man sig väl i alla fall av mig. Hörrni, så hur som helst så brinner jag ju då för mina smycken. Jag tycker det är så kul. Och idag har jag på mig min kronring. Och den kan jag säga var väldigt många unga tjejer som kom i klunga och pekade på den här ringen och pratade med varandra om att den och den har den ringen och de ville ha den ringen och så. Så det är jätteroligt. Och den har jag faktiskt ackompanjerat nu tillsammans med tre ringar, fina ringen och en liten tunnare och så ytterligare en. Så den här är i en rätt stor storlek nu, därför att när man ska ha flera ringar på ett finger så är det bra om att storleken är lite större på den som är längst in. Och särskilt en sån här ring som är lite bred. Kronringen är ju bredast på framsidan och inte lika bred här på baksidan. Men den är ändå bred och den suger fast på fingret. Och här har jag ju då satt tre ringar som sagt, och den är rätt stor storlek den också, och sen en lika stor och så en mindre stoppring. Så här. Och det är ju lite snyggt tycker jag alltid när man har ett finger fullt med ringar som funkar ihop. Och på den här handen så jag hittade faktiskt min vigselring som numera är lite för liten för det här fingret. I don't know why. Kan ju vara att jag gillar mat och så. Men i alla fall, då stoppade jag den på mitt lillfinger tillsammans med en ring. Och den har en stor diamant. Och min vigselring har massor med diamanter där på så. Och är så här kraftig och tung.